Jag heter Lasse och är väldigt gammal. Bjarne är lite yngre. Vi har ju åkt på tandemskidor i Vasaloppet 23 gånger nu. Och vi ska aldrig göra om det. Nej, nu är ångesten slut. 23 år av ångest. Så nu lämnar vi över ångestpinnen till någon annan. Vår sista gång åkte vi för Barncancerfonden. Och där samlade vi in 76 000 fick vi in där. Vi hade ju innan dess hade vi ju sagt till varandra att vi ska aldrig åka tandemskidor mer. Och då kom det här upp och Bjarne ville göra det här och jag var ju mer tveksam så att... rätt sagt, jag var väldigt tvär. Jag skulle inte göra det, men till ett behjärtansvärt ändamål så var jag inte värd att kunna ändra mig. Så att det blev det 23:e loppet som inte hade blivit av all. Inte det heller annars. Det är fantastiskt att det finns två vildar som känner att de vill ta över efter oss. Förmodligen, vad jag har förstått, så är de väl ungefär 30-40 år yngre än vad vi är. Och har då mycket lättare att ta sig fram i spåret. Och vi beundrar det och vi skänker de här skidorna med glädje till lagrunda 57 till de här gubbarna. Det ska vara jätteroligt att följa dem under Vasaloppet. Så att vi har gjort vårt i det avseendet. Ja, det känns fantastiskt att någon vågar och vill och hoppas att de... lyckas samla in rejält med pengar. Att alla hänger på där. Det finns ju många behjärtansvärda grejer som har med cancer att göra. Men just barn ligger oss, de flesta av oss, eller alla, väldigt varmt om hjärtat. Så att det är klart att det är inte svårt att ta beslut i det avseendet tycker jag. Jag instämmer helt. Jag har själv två barnbarn nu och man tänker herregud. Det är det värsta som kan hända om det någon skulle bli drabbad där. Så, ja. Så det är inte så svårt. Ge järnet och jag förmodar att ni har en panna, så det behövs. Men det blir mycket roligt. Ni kommer få hur skoj som helst alltså. Helt övertygad. Det var alltså mycket roligt. Fast det har varit lite jobbigt emellanåt också. Jag tror att ni kommer att få en härlig resa om underlaget tillåter och vi önskar er all lycka till. Men ni kommer att få kämpa för det. Men tänk bara på det, ju längre ni är ute, ju mer pengar tjänar ni. Samlar ni in.